I Katedralskolan i Uppsala så uppmanades de kvinnliga eleverna och flickorna att täcka sig och ha på sig slöja under ett studiebesök i en moské. Något som väckt starka reaktioner, både hos eleverna och folk utanför skolan. Nej, men jag blir ju såklart väldigt upprörd, för att när man har... Alltså jag gick ju självmant till min mentor och hon sa, nej men det är klart att vi ska respektera din religion, du ska inte behöva slöja om du inte vill. Och sen står hon inför hela klassen och förödmjukar mig och säger att jag har haft fel och att man måste ha slöja för att respektera religionen. Sverigedemokraterna i Uppsala lyfte frågan och gav stark kritik till rektorn. Gift på skolan att besöka moskén, att det överhuvudtaget är en obligatorisk uppgift, alltså en påtvingad uppgift, är för oss väldigt främmande. Det här var något som gjorde rektorn rasande som gick ut i ett långt inlägg. Ja, på Katedralskolan i Uppsala så uppmanades tjejer att täcka sig och bära slöja inför ett obligatoriskt studiebesök i den lokala moskén. Detta uppfattade flera av de unga kvinnliga eleverna som kränkande. Dels att de behövde täcka sig, men även att det inte fanns några uppmaningar till pojkarna i klassen. Riks har intervjuat en av de eleverna som uppmanades att täcka sig inför besöket. Vad var det som hände? Ja, vi var ju då för några veckor sedan uppmanade att besöka en moské. Det skulle bli ett obligatoriskt besök och alla tjejer skulle ha slöja på sig. Och det var då i tisdag som det här moskébesöket skulle äga rum. Men jag tillsammans med några andra i klassen gick ihop och sa det att kommer inte att gå dit då det går emot våra personliga religioner. Och vi kommer inte heller att bära slöja då vi anser att det är respektlöst mot dem men också mot oss. Vad sa lärarna innan ni skulle åka dit? Vad sa de om det här med att ni skulle skyla er med en slöja? Ja, de sa att det skulle vara obligatoriskt för alla tjejer att dölja håret då med slöja. Och då gick jag till den här läraren efteråt och berättade att jag kan inte göra det, för det här är min religion och den går ut så här och så här och så här. Och den där läraren var bara så här blank och sa, nej du måste göra det annars kommer du att få ogiltig frånvaro. Mm. Och då gick jag såklart till våra mentor som sa, nej men det är klart att du inte ska behöva gå dit och göra det. Men sen visade det ju sig att även mentorn tyckte att man skulle ha slöja på sig, för att det var ju mer respekt mot den religionen. Men tänkte inte alls på att vi elever kanske sitter i en annan religion. Vad tänker du om det då? Att den reaktionen? Nej men jag blir ju såklart väldigt upprörd, för att när man har... Alltså jag gick ju självmant till min mentor och hon sa, nej men det är klart att vi ska respektera din religion, du ska inte behöva slöja om du inte vill. Och sen står hon inför hela klassen och förödmjukar mig och säger att jag har haft fel och att man måste ha slöja för att respektera religionen. Mm. Att man arrangerar besök till moskéer där det krävs att tjejer då sätter på sig slöja, vad tänker du om det? Alltså jag tänker att... Absolut, jag kan förstå syftet med att man besöker en moské. Men är det ett studiebesök, då tycker jag inte att man ska tvinga tjejer på slöja. Och man ska absolut inte sätta det som ett obligatoriskt besök. För att det är ju samma sak när vi åker till kyrkan. Liksom. Det finns elever som med anledning inte kan åka dit. Och då respekterar man ju det. Liksom. Och det går ju jättebra, men man kunde ju inte göra det nu när det var en moské. Vi ska även tala med Alexander Uckerman från Sverigedemokraterna Uppland. En av de som reagerat på händelsen. Men Sverige är ju ett sekulärt land och i nuläget har vi ett samhälle med, där det faktiskt förekommer att främst flickor förtrycks på grund av religiösa skäl. Att flickor har vissa förväntningar både från samhälle men även familj om att klä sig på ett visst sätt. Och att då tvingas till en bönelokal. Tycker vi är väldigt märkligt att då skolan ska ha det som en obligatorisk del av undervisningen. Att sen lärare kommer med sådana här uppmaningar om att eleverna bör tänka på hur man klär sig. Det är väldigt främmande och om kanske till och med rent ut sagt förnedrande för att få höra sådana önskningar eller uppmaningar om hur man faktiskt klär sig. Att kvinnor ska behöva dölja sitt hår. Det tycker vi att det ska inte skolan komma med några synpunkter om alls.